I december 2011 grep svensken Ferry Limbark på flygplatsen i Kuala Lumpur med flera kilo amfetamin och metamfetamin i väskan. 2013 dömdes han till döden genom hängning. Nu har Malaysias högsta domstol fastslagit domen mot Limbark. Dag Julin Dannfeldt, som är Sveriges ambassadör i Malaysia säger att ambassaden starkt motsätter sig dödsstraff rent allmänt och specifikt när en svensk medborgare döms för det. Däremot har Malaysias regering just nu ett så kallat moratorium angående dödsstraff för narkotikabrott i landet. Det innebär att det inte finns någon omedelbar fara för att Ferry Lindberg ska hängas. Enligt Julien Dannfeldt har man infört en slags praxis i väntan på ytterligare slutgiltigt beslut eller lagändring att inte verkställa dödsdomar för narkotikabrott.